bak just nu tillbaka! Ah! Jag är så jävla sjuk jag. Sjuk är du? Ja, ja, vad ska vi göra idag? Idag, jag jobbar lite, jag ska riva lite ställning som vanligt. Jag tycker att det är så jävla gött så jag kommer alltid att göra finliret. Eftersom det är jag som är det boss va? Sen ska vi ner till Västervik, Johanna ska fota lite. Vi ska till mammas kille och en husvagn där, det vet ni sen tidigare, sen långt tillbaka. Så vi ska ner där och hänga lite i ett par dagar. Jag ska självklart, jag får åka från jobbet, eller därifrån och till jobbet och så vidare. Men det funkar för det är inte så jävla långt ändå så att riva lite ställning nu och sen blåsa ner till Västervik och blåsa in på campingen på lysningsbadet. Och sen ska jag fan ta årets första dopp. Och nu menar jag det, på riktigt alltså. Tjena morsan! Ja, jävla kul, det är kul. Tja! Det var varmt. Vad sa du? Det är underbart i Sverige när det är såhär. Ja, det är asgött. God morgon från husvagnen i Västervik. Jag har äntligen, eller vi har äntligen kommit dit efter många om och men hörni. Vi skulle nämligen ha varit här för flera timmar sedan. Men, alltså, jag var asstressad i morse för att jag skulle hinna med tåget. Evelinas tåg gick sönder från Stockholm och hon skulle möta upp mig i Linköping. Så att hon fick ta ett senare tåg. Jag hann precis med mitt tåg. Och hade hur mycket packning som helst. För jag med mig både min packning och Gustavs packning. Och Tyra och Tyras väska. Och allting, för jag och Gustav vet inte hur många dagar vi ska stanna här. Så att vi har med oss lite extra ifall att. Så jag fick bära på allting. Plus att jag hade Tyra. Och Tyra är så jävla fegis. Så att hon vågar typ inte gå upp. Alltså så här, trappa på tåget. Och så skulle jag ha alla väskor. Och så hade jag henne. Alltså gud. Det var kaos. Och sen så, Tyra! Och Evelina då i alla fall fick ta ett senare tåg. Så jag fick sätta mig på station och vänta på henne för att... Och hon hade inte fått typ sin sms-biljett. Så hon var tvungen att alltså typ prata med personalen. Alltså herregud, allt har hänt. Men jag, medan jag satt och väntade på henne på stationen så hann jag redigera gårdagens vlogg och lite. Så att jag behöver bara typ rendera ut den nu och sen är den färdig. Så det är jätteskönt att jag har fått det gjort. Och att vi äntligen är här. Dock är klockan typ redan 12. Eller något. Och jag har inte ätit någonting idag. Och jag har varit uppe sen typ 7. Så jag är sinnessjukt hungrig. Så jag ska verkligen bara rendera ut den här videon. Och sen gå och käka någonting. För att min mage behöver verkligen mat nu. Jag har precis blivit klar med videon. Jag ska bara liksom lägga upp den. Och så var jag jättehungrig. Och så är ingenting öppet. Alltså det är en mataffär typ som är öppet om en timme liksom. Ska jag? Åh oh, jävlar. Ta Tyra. Ta Tyra. Tyra kom. Kom här. Kom. Kom. Gå in. Gå in. Åh, oh, det är en bålgeting. Jag hörde verkligen bara att Tyra började skälla på någonting. Jag bara, vad är det för något? Och så bara, svinstor bålgeting. Vad duktig du var som ställde. Vad duktig du var som sa till. Vad duktig. Kolla Tyras vattenskål. Jag fick lite panik. Var det du som välte den? Ja, jag blev skiträdd. Det är så bra spark. Vart är du ditt as? Nu tar du min hove så dör du. Det här är liksom det första jag äter idag. Så tänkte jag så här, ja men jag tar bara något litet. För Gustav kommer snart. Och då kommer jag få något riktigt gott kött. Eller, ja men hur? Och så bara, ja men vi tar korv med bröd. Korv med bröd? Jag har byggt ställning som ni så. Och hållit på som en jävla dåre. Stressat hela jävla dagen. För vissa har inte beställt material på jobbet och så vidare. Så de står still imorgon. Jag har varit och handlat i alla fall. Så vi ska äta grillat, vi ska äta färskpotatis, vi ska äta sås. Och jag ska göra värsta jävla goda salladen. Och den ska jag lära er. Vem är det där? Vem är det? Nej men! Smet du ut? Nej men! Hej kom! Ja, drar du då? Det tog för lång tid för dig. Ja. Jag är lite sur på dig. Är du sur på mig? Varför då? För att jag får korv med bröd och jag är hungrig. Ja, men du, kolla här. Lugna dig, brush. Välkommen! Tack! Hej, Tyra! Lite glad! Hej! Vi har haft en bålgeting här inne. Alltså?
här inne. Ah, nice ändå. Min... Vad är det som händer, Evelina? Jag skrev min autograf första gången. Din första? Bara... Får vi se hur den ser ut. Åh, herregud. Är du nervös? Jag skakar. Så där lång tid kan du inte ta. Vill du hälsa något? Ja, jag hälsar alla youtuber att jag älskar dem. Bra! Bra! Det var bra. Så. Ja, jag tror att Evelina står och tar fem bilder här uppe i skogen. Jag har satt på potatisen! Nu är jag på vloggen nu. Nej, Johanna! Lägg om med det där! Kom då! Var är Johanna? Nej, Gud! Hjälp mig upp! Det är inte absolut vägen. Se om potatisen är klar. Okej, den är stenhård. Tack, vad gulliga ni är. Kolla vad söta de är, ska vara presenter. Va, tomtarna? Tomtarna? Den där är min. Den är Evelinas och den är din. Ja, men tomter kommer ju med presenter. De är lät små nissar. Nissar. Ja, nissar. Nu är ni. Är den klar? Kocken. Kocken är redo. Eller färsk potatis. Färsk potatis utan dill. Ja, men ändå. Men det är gott ändå, ja. Vad sa du? Ont i magen? Nu är du jättet. Ja. Nu har vi potatis. Är det färdigt? Potatoes. Ja. Nice. Är köttet klart? Ja, köttet är färdigt. Nu ska ni få se på ett bra tips på en sallad. Så ni som har tips på era sallader, ni får gärna lämna dem i kommentarsfältet. Jag är en salladsnörd och jag kommer testa varenda sallad om ni har något så här speciellt coolt sätt att göra det på. Och sen i med lite sallad och de här är i botten. Ja, där kommer de. Och sen i med lite sån här, det vet jag inte vad det heter för att jag äter inte ost. Men jag äter det här. Och så lite lök, eller inte så lite lök, för att lök är det bästa som finns. Ingen sallad utan salt. Och vips, världens godaste sallad. Ja, och du blir inte tråkigt nöjd för du älskar den här, vet jag. Varsågod. Tack. Den är till dig. Tack. Hela? Ja. Nu kommer någon torka eller den är det ganska mycket. Sallad gjort av den bästa. Vad säger som en promenad, Tiran? Vad säger som en promenad? Ska vi gå? I'm hoping, I'm wishing that one day you listen so we can connect again. Håll dig upp hela tiden. Bra, kämpa. Kom till det. Kom igen. Jag klarat. Aldrig att du klarar det där. En klarar du. Jag klarar till och med du, det där. Hela vägen nu, du är nästan där. Jag orkar inte, det är helt slut. Jag klarar till och med det där. Testa. Nu får du hålla i mig, ja. Jag vill inte hoppa ner här. Nej, okej. Okay. Jag kan inte. Okej, okay, gunga. Släpp ner mig, jag kan inte. Gunga. Gunga. Släpp ner mig, Alice. Släpp ner mig. Men är du inte fin? Nej. Precis, och så tog man benet så där. Oj. Jag kommer ramla ner här. Jag vet, jag blir lite orolig nu. Oj. Vad ska jag göra? Nej. Jag håller dig. Nej. Håll knäna, släpp händerna. Släpp händerna. Nej, det går inte. Älskling, är det varmt? Vad är jag för djur? Va? Blåsfisk? Nej, en fisk bara. Blåsfisk? Finns det inte blåsfisk? Inte svärdfisk? Du är en tillplattad guldfisk. Du... Får jag stoppa in något och äta i din mun? Varför du stoppa in och äta? Va? Varför det? Får jag det? Varför det? Gör så igen. Ska jag göra så samtidigt? Mina tunder, vad du? Öppna då.
Mm, det var gott. Nu ska vi kolla på skräckserie. Och nu dör kameran, så ska vi säga hejdå. Okej, vi ses i nästa vlogg allihopa. Vi ska kolla på Scream-serien. Nu är jag jättestressad för kameran där. Tusen tack för att ni tittade idag. Vi ses imorgon igen. Puss och kram, hejdå. Hejdå, see you later.